midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång, tidigt en tisdagsmorgon. Så gör vi när vi sköljer våra kläder, sköljer våra kläder, sköljer våra kläder. Så gör vi när vi sköljer våra kläder, tidigt en tisdagsmorgon. Så går vi runt kring en midsommarstång, midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång, tidigt en onsdagsmorgon. Så gör vi när vi hänger våra kläder, hänger våra kläder, hänger våra kläder. Så gör vi när vi hänger våra kläder, tidigt en onsdagsmorgon. Så går vi runt kring en midsommarstång, midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång, tidigt en torsdagsmorgon. Så gör vi när vi stryker våra kläder, stryker våra kläder, stryker våra kläder. Så gör vi när vi stryker våra kläder, tidigt en torsdagsmorgon. Så går vi runt kring en midsommarstång, midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång, tidigt på fredagsmorgon. Så gör vi när vi skurar våra golv, skurar våra golv. Så gör vi när vi skurar våra golv, tidigt på fredagsmorgon. Så går vi runt kring en midsommarstång, midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång, tidigt en lördagsmorgon. Så gör vi när till marknaden går, marknaden går, marknaden går. Så gör vi när till marknaden går, tidigt en lördagsmorgon. Så går vi runt kring en midsommarstång, midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång, tidigt en söndagsmorgon. Och så delar vi två och två och tre och tre och krokar ihop det, va? Så gör vi när vi till kyrkan går, kyrkan går, kyrkan går. Så gör vi när vi till kyrkan går, tidigt en söndagsmorgon. Så går vi runt kring en midsommarstång, midsommarstång, midsommarstång. Så gör vi midsommarstång, tidigt en söndagsmorgon. Och så vänder vi oss sen då, va? Så gör vi när vi hemåt går, hemåt går, hemåt går. Så gör vi när vi hemåt går, tidigt en söndagsmorgon. Yes, det gör ni jättebra.